välkomna till ett helt nytt avsnitt. Och idag är en speciell dag. För idag ska vi göra någonting som ni har tjatat på mig om sen jag startade kanalen. Och det står där. Vi ska köra en Ljungby. Det här blir kul. Hur startar den här maskinen då? På den gröna knappen. Håller du in? Ja. Håll in den eller? Ja. Ja, vi åker ju framåt i alla fall. Ja, någonting händer. Ja, det är lite ovant. Man slipper den här pinnen i mitten. Jo, det, så att det är säga. Som det hundbena eller vad man kallar det. Annars är det ju som att köra. Det är som att köra traktor. Ja, precis. Inga svårigheter här. Nej. Kanske att det är lite mera att man har lite bättre sikt. Mm, precis. Eller? Jo, jag tyckte på Volvo nu, du får ju som sitta och parera vänster och höger. Ja, man kollar lite mer så här då. Ja. Men du då som kör 90% pallar. Mm. Sitter du hellre i en Ljungby än en Volvo då? Ja, det är väl Ljungby nu så att säga. Ja. Men jag tycker att man vänder sig också med där pinnen i mitten så att ja, säga. Ja, precis. Ja, för det blir sällan man kollar rakt på, för du har ju gaffeln på antingen höger eller vänster sida. Ja, så du väljer ju en gaffel att kolla på oftast. Ja, där är inte en pall jag ska försöka ny på. Vart har du backkameran? Ja, där har du den. Där uppe. Precis. Där är också en sån där muskelminne-grej. Jo. Beroende på, för de sitter lite olika maskiner. Mm. Och så blir det att man kollar där och ser det tomt. Jo, vissa vill ha ner till och visa upp till. Det är lite svårt med när du har den här stor displayen här på. Ja, just det. Vi provar skevan åt sidan nu då. Där. Det här med gaffelkörning, jag är inte jättevan det heller. Nu kommer jag alldeles för högt på den här, va? Men nu är de här gafflarna lite kortare för jag att... Jag tänkte säga att de kändes väldigt kort. Jo, nej men det är för att inte, vad ska man säga, vara orolig när man typ lastar virke. Det är att man sticker utanför just på insidan. Det. Men har du olika gafflar som du byter mellan eller? Nej, jag har ett par lång gafflar på det här också. Ja, som du trär på det bara? Ja. Men du är väl hyfsat van att köra med de här ändå, gissar jag? Ja, man har ju lite tricks, så att säga. Har några timmar. Men jag skulle helst vilja ha lite längre. Ja. Alltså lite, typ 160, men... Ja. Fort är det någon som ska låna traktorn när man inte är här och då kan det kanske hända en olycka om man har otur, så att säga. Men vad är det du gör på jobbet? Det kommer bilar hit och du lossar dem och sen lastar du dem, eller? Ja, vi lossar gods och lastar gods, så att säga. Ja, just det. Så lite virkeshantering också, så att säga. Ja, precis. Någon virkeslast som ska... Det är en jäkla fin bild i backkameran. Ja, den har lyckats riktigt bra. Ja. Vissa är ju som, det ser ju som att du sitter vid en gammal webb. Ja, men det där fattar man inte. Det är en maskin för flera miljoner. Jo. Och så sitter en kamera som ser ut som att du ska kolla på ett gammalt VHS-band. Ja, det är där de snålar in på vissa. Ja, det är jättekonstigt. Vad är det för grejer ni lossar då? Eller du lossar? Ja, det är det allt möjligt? Ja, allt möjligt från, ja men vad ska vi säga, mediciner och, ja, alltså kylvaror. Mediciner? Ja, ibland kan det vara något sådant läkemedel och... Jaha, alltså det är som lådor då? Med... Ja, precis. Jaha. Jag vet inte vad det är i dem, men man vet att det ska till... Typ när det var corona, det minns att vi lossade såna här vaccinlådor. Jaha. Men, nej, sen kan det ju vara allt möjligt, möbler och gods till privata och bänkskivor. Men är du nervös när du lossar grejer, eller har du gjort det så mycket nu så du kan det där? Ja, fönster, det blir man väl aldrig riktigt. Ja, glaspartiet? Nej, det blir man ju som aldrig riktigt kompis med. Men... Så står de på de där jäkla ramarna, det är ju som en ställning. Ja, och så är det så svårt att se hur de lutar. Jo. För de lutar ju alltid när de står lite grann. Jo, så är det vissa, de bara, men vi snålar in på pallen så gör vi lika smalt som fönstret. Ja, just det. Och då har man ju oftast någon kan gå bredvid och hålla i fönstret. Men, nej, men det är spännande när det kommer både bil och vagn. Ska man stå lite huller om buller så ska du sortera upp det där. Och... Ja, blir lite trixa liksom. Ja. Men det är som kul det också. Jag tänkte säga, tycker du det är kul då? Eller blir det enformigt? Ja, det blir väl lite enformigt, men det är ju kul på sitt sätt också. Man får ju testa på ganska mycket. Ja. Trixa över, ja men typ, det blir som att spela Tetris med en traktor och lastbil ibland. Ja, precis. Men sen lär man ju så mycket om, ja men, ja, vad ska man säga, hur man lastar och typ som nu med gubbarna här, lastsäkring och just sånt där. Man tänker på annars kanske, vissa kanske tänker på att det bara slänga ett spännband så. Ja. Men det är ju regler för dig också vad du ska vara för. Ja. Men nej, men jag stormtrivs här i alla fall. Ja. Det,
jäkligt kul. Och när man fick en ny maskin så var det liksom bara mer roligare också. Ja. Så när man får ha en själv, det är ju... Ja, men det är lite lättare att hålla efter då. Ja, precis. Jag är väl ibland gubbarna de retarna. Ja, nu är det damm på skärmen. Så då. Men nej. Nej, men det uppskattas har jag då hört av chefer och sånt där. Ja. Men, du tvättar ju, det kan vi klargöra. Du tvättar ju på din fritid eller vad man ska säga. Ja, liksom. Det är ju inte arbetstid som du går runt och putsar maskin på. Nej, liksom. Men... man hinner ju inte så mycket bland lastbilar där. Jo, och sen eftersom det är ett eget intresse du har, liksom, att då får man ju liksom lägga den tiden av sin egna tid. Jo, precis. Men hur mycket tid skulle du säga att du lägger liksom, i veckan på att hålla maskin i det här skicket? Ja, jag brukar nu har det ju kommit det här med snowfoam och det, så det är ju så ganska lätt. Är det här som du sprutar på så blir det... Ja, från så här skumkanon. Ja, just det. Men jag försöker väl tvätta kanske en-två gånger per vecka i alla fall. Men, okay. Men jag skulle väl inte vilja räkna hur mycket jag har lagt ner på att putsa traktorn. Är det så? Men, då blir man väl rädd själv, tror jag. Men är det uppskattat då? För du finns ju på Instagram, har jag sett. Ja, precis. Jo, nej, men det är väl många som skriver att det är sjuk puts. Och själv, man har ju som blivit van med det, så man tycker att ja, men det kan ju bli bättre. Ja. Men, nej, och sen så det... är det som du säger, du har ju ett tacksamt jobb med traktorn också. Jo. Eftersom du åker runt på en asfaltsplan. För det blir ju ogjort nästan att stå och tvätta. Sen ska man ut på en grusväg då och justera singel eller vad som helst. Liksom. Jo, det är väl det många påpekar ibland som är lite kul. Det är att men du kör ju bara på asfaltsplan. Och jag brukar säga jag vet ju vad jag jobbar med. Så. Ja. Men det är som kul att hålla det fräscht då. Ja. Så att säga. Det blir mycket trevligare att jobba. Och, än att du ska köra ett gupp och så får ett gruslöst bak i nacken. Ja, precis. Men sen alla... Alla ser väl inte, ska man säga, traktorer som på samma sätt som en annan gör. Att det är ändå som ett kontor man sitter. Ja, ja. Jag tror inte vissa vill ha lika skitigt om de kan ha i maskiner som hemma. Så att nej, säga. Exakt. Men, nej, men det är väl som en smaksak så att säga. Ja. Att hur man vill ha maskin själv. Men jag gillar när det är bra puts och ordning och reda så att säga. Ja, det är ju lika fast annorlunda, kan man säga. Vad är största skillnaden skulle du säga på den här mot en Volvo? Ja, det är för det första pinnen där. Sen tycker jag hytten är väl lite, det känns större på Volvo. Det känns som att du sitter lite högre i förhållande till vart du har liksom lister och sånt där i den här maskinen. Jo, nej, men sen är det väl, vad ska man säga, komforten tycker jag. Men det är väl också hur du väljer, vilken stol du vill ha och sånt där också. Ja. Men du ska åka och flytta, det var några tankar du skulle flytta om lite grann och sånt där. Vi kan hoppa ut och kika lite när du kör. Jajamän. Ja. Då får jag upp den här då. Det är bara styra bara. Ja. Sen har ju Ljungby dörrstängare, det har inte Volvo. Om du trycker på knappen där. Då måste det öppnas som vanligt. Huh. Men då har ju Volvo dörröppnar, men jag brukar säga att alla kan ju öppna en dörr. Det är jobbigt att dra igen. Ja, det är jobbigt att dra igen då. Jag provar en gång till. Jag kan spela skivor som det vore 95. Hjärtan skriker melodier som sen följer med dig hem. Kick out, don't look back in anger, om en bara för en kväll. Ska det vara du? Det är en väldigt fin maskin du kör. Det var kul att få testa. Ja. Även om det var lilla svängen, men att testa en Ljungby i alla fall. Det har ju varit mycket. Det är mycket snack om Ljungby. Jo, precis. Jo. Finns det något du hade velat gjort annorlunda på den här maskinen då? Eller något du saknar? Ja, det är kanske längre gafflar så att säga, men det är ju redskap. Det. Men det är annars, redskap liksom. Ja. Annars är det väl... Ja, egentligen är det inte så mycket. Jag har inte testat dem med luft, alltså kuddarna till hytten heller. Nej, just det. Jag har hört mycket sånt kan vara beroende på vilken du tar ut. Ja. Men annars, kanske lite mer
lite mer lampor eller någonting. Men... Finns det något mer du vill göra stylingmässigt då? Stylingmässigt, då blir det ju hytten som jag ska göra om. Ja, okej. Okay. Och så blir det flytta någon arbetslampa hit och dit så det blir lite mer stilrent. Ja, just det. Och sen kanske blir det att fortsätta det här lastbilsstuket och hej på spinners i mitten på navet. Ja, just det. Men det är en smaksak, jag vet inte. Det är lite kluven om jag ska göra det eller inte, för det är många som har det just nu. Mm. Men nej, annars är det väl inte så mycket, tror jag. Nej. Kanske på någon längre stänklapp bak. Ja. Bara för att få ett mindre stänk upp där bak. Och ja, precis. Lite snyggare blir det också. Men sen ska jag väl försöka få fram och bygga några innerskärmar där så att det inte skvittrar på mot huven här bak, så att säga. Jag har sett många som har byggt egna, att man täcker. Ja, just det. Så du slipper stänka där. Ja, fett och sånt där kan ju fara. Ja. Stänka där. Är det kul där att hålla på liksom och styla och putsa och liksom få det så snyggt ut? Ja, det är kul, men det är dyrt då, för allt är 24 volt och det ska vara vissa märken och så, men ja. För man vill inte ha allt för mycket lampor, för då ser det väl ut som att jag har tagit en ICA-påse och kastat ut och montera fast. Men... Det ska vara lite stilrent, men ändå sticka ut liksom. Sån där som jag brukar säga, som polarna brukar reta, den röda tråden vill man ju ha igenom maskin också. Mm. Så det inte blir för mycket och inte för lite heller, men stilrent är ju så. Ja, det är väl ordet man är efter. Nej, får tacka för titeln. Jajamän. Och jag, söderut blir det väl. Ja. Jag ska hem den här gången. Ja. Ja. Ha det bra. Tillsammans. Jag kan spela skivor som det var.